Men då ska sparka igång det här och göra vårt första projekt i C-Sharp. Så tar vi och gör som så att vi tar och öppnar en utforskare. Och i till exempel min hemkatalog så gör vi en new folder som vi kallar för C-Sharp. I den katalogen ska jag placera alla mina C-Sharp-projekt som vi ska göra. Jag tar och börjar med den första. Gör en katalog som heter 1.1/ eller streck hello. I den katalogen vill jag göra mitt första C-sharp-program. Nu gör vi det här från början, så vi tar och startar Notepad. I Notepad så vill vi göra en fil och den filen ska se ut på det här sättet. Jag börjar med att säga using system. System är ett av de komponenterna som ingår i ett C-sharp-program. Det gör att jag lättare kan använda utskrifter och såna här grejer. Så using system får bli vår första rad. Jag skriver allting som har med programmet att göra i en klass. Och den här klassen får heta klass Hello. Den kan heta något annat, men jag döper den till Hello för det ger mig en liten hint om vad det här är för någonting. Nu har vi gjort en klass. I klassen så vill vi ha vår funktion och den här funktionen ska vara vår main-funktion som körs igång när jag startar programmet. Jag skriver public static void main, stort M på main också. Så där ser funktionen ut som startas automatiskt när vi startar igång det här programmet. Jag kan ju ha flera funktioner, men det är funktionen main som vi så att säga letar efter. Det är den som vi börjar i. Jag kan skriva massvis med olika funktioner, men det är main-funktionen som automatiskt kommer att starta när vi startar programmet. Vad en funktion är och vad en klass är och vad en public, vad en static, vad en void och så vidare. Vad det är för någonting, det kommer vi till allt eftersom den här kursen fortskrider så att säga. Jag vill skriva ut Hello World på skärmen eller i en terminal i alla fall. Så hur gör jag det? Jag börjar med att säga konsol. Som är helt enkelt textkonsolen eller kommandotolken eller hur vi vill kalla den. Det är den jag vill prata med och det jag vill göra är att jag vill säga att jag vill skriva ut en rad. Write line heter det där. Jag får här inom även berätta vad som ska skrivas ut. Låt oss ta till med Hello World in C-sharp exempelvis. Och jag sparar den där texten och då hittar vi katalogen som vi hade. Där har vi den. Jag kan döpa min fil till exempelvis hello. Och här kommer det viktiga. C-sharp-filer ska heta .cs i efternamn. Så .cs är det rätta att ge. Jag kan även här välja en fil encoding. Och UTF-8 är alltid det förvalda alternativet för alla människor som inte bor i Amerika. Hello.cs döper vi den där filen och trycker på save. Vi har nu skrivit källkodsfilen här, men källkodsfilen gör ju ingen lycklig. Vi vill kunna köra det här programmet också. För att köra programmet så öppnar vi våran kommandotolk. Den ser ut på det där sättet. Jag täcker över våran programkod som vi har skrivit. Den ligger här men vi ser den inte just nu. Vi tar oss till katalogen där jag har skrivit där. C-sharp. Sådär. Här har vi en fil. Den är 114 byte stor och heter hello.cs. Jag vill nu kompilera den här filen. Att kompilera innebär, för att ta den korta versionen, att vi översätter den programkod vi har skrivit, en källkod vi har skrivit, att vi gör en binär exekverbar variant av den. Så kan vi kort och gott förklara vad det här är för någonting. Jag vill kompilera den här filen. Kompilatorn som jag vill använda heter CSC.
Men CSE kan vi inte hitta här. För att köra den här CSE så behöver jag köra kommando därifrån det finns. Vi hittar den kompilatorn i C:\Windows, Microsoft.net, Framework 64, V4.0 och så vidare. Där finns filen CSE. Där kan jag köra kompilatorn så jag kompilerar. Och det jag vill kompilera är min källkodsfil som heter hello.cs. Så jag skriver CSE med rätt sökväg såklart. CSE, mellanslag, namnet på den källkodsfil som jag vill köra. Trycker på Enter och vi ser här att Microsoft Visual C-Sharp Compiler har kört igång här. Och vi kan väl titta på vad vår katalog innehåller nu. Den innehåller källkodsfilen som vi hade alldeles nyss. Men vi har dessutom fått en ny fil som heter hello.exe. Om vi vill köra den där filen så skriver vi hello.exe och trycker på Enter. Och vi får upp, wow, jag stavade fel. Hello world in C-sharp. Det där kan jag inte leva med. Jag hoppar tillbaka till texteditorn, ändrar det vi vill göra och sparar det där. File save. Sen så går vi tillbaka till kommandotolken. Jag brukar köra pil upp för att snabbare hitta det jag skrivit. Här har vi raden som jag skrev några gånger tidigare och CSE hello.cs. Vi trycker på Enter. Det jag har nu är filen hello.exe och vi kan ta och titta på det där. Hello.exe, det programmet kör jag och texten Hello World in C-Sharp kommer ut på skärmen. Som ni märker så behöver vi ingen flådig IDE för att skriva. Det funkar med Notepad, men Notepad är inget bra alternativ att skriva källkod i. Det finns många nackdelar med Notepad. Till exempel så får jag ingen syntax highlightning, det vill säga den färgmarkerar inte ord. Den färgmarkerar inte saker som hör ihop. Den ger mig ingen som helst feedback eller hjälp. Jag får inga kortkommandon, inga snabbvägar och kanske framförallt ingen inbyggd dokumentation. Man skulle nästan kunna tro att de som skrev programmet Notepad inte riktigt tänkte att det här programmet ska vara den normala kodeditorn för programvaruutvecklare. Men observera, vi har använt Notepad för att skriva ett program i C-Sharp. Om vi tittar på vad vi har skrivit så hade vi en .cs-fil och med en kompilator som heter CSE så kunde vi då helt enkelt kompilera oss fram till det körbara hello.exe-programmet. Kan ju också nämnas det att anledningen till att vi inte kan skriva CSE rakt upp och ner, att det inte finns, är att i sökvägen som vi har så har jag inte sökvägen angett till just den här katalogen där cse.exe finns, utan jag har massa andra saker jag skulle kunna lägga till den här pathen till kompilatorn i min path, men det väljer jag att inte göra för från och med nu så vill jag inte utveckla programvara i Notepad. Det där vill jag visa. Vi har lyckats att göra en körbar fil i Notepad och använt kommandoraden för att titta på det där. Det var det jag ville visa. Tack för mig!